Ja, de öppnar ju i ett jäkla tempo tycker jag. Vi tycker inte vi är tillräckligt förberedda på det. Fast vi vet att liksom, det blir en bra öppning från deras sida. Men vi lyckas faktiskt ta oss igenom deras storm kan man nästan säga i första tio då. Sen lyckas de i alla fall sätta 1-0. Sen tycker jag ändå vi börjar spela bättre och vi får in 1-1 som var jäkligt viktigt tror jag för matchen. Framförallt för våran del. Och sen tycker jag vi tar över i andra perioden, så tycker jag vi spelar bra. Vi har ett bra pressspel på deras backar som gör att de får slänga lite puckar och våra backar lyckas hålla pucken innanför anfallszon. Och vi skapar bra med lägen och sen kommer 2-1 som ja, i boxplay då, skönt. Och sen ja, sen fan i tredje där vi gör 3-1, men ja, det går snabbt i hockey ibland. Ja, det såg jag ta ut som när ni gjorde 3-1, då såg det nästan ut som de var lite slaget lag. Ja. Sen gick det 19 sekunder och så är det, ja, det blir ju så, de får reducerat och en minut på det, så vi kvitt 1. Så där blir det ju de, det blir ju så här, ja, vi gör 3-1 och man ser att de, det blir lite huvud ner på deras som är bara positivt för oss och ger oss självförtroende. Men sen helt plötsligt så är det 3-2 efter 19 sekunder och det blir en extra energi för deras självförtroende tror jag. Och sen gör de 3-3 precis efter. Ja. Vad hinner du tänka där då? Jag tänker fan också. Ja, vi lyckas göra starkt av oss och komma tillbaks efter att tappa två mål i tredje perioden. Jäkligt starkt av oss och försöka verkligen hitta tillbaka vårt anfallsspel och sen lyckas göra 4-3. Och sen ja, ett bra spel som tar oss till 3 poäng. Jag måste inte säga, du gjorde ditt första mål, eller ja, ditt mål. 2-1 målet här i shorthand. Mm. Det var lite oväntat att berätta om det. Ja, nej, men Holm ska rensa pucken. Tar i sargen, studsar rakt ut till Robin. Sen går vi bara två mot den. När jag ser att deras spelare backcheckar deras, jag vet inte om det är backen eller vem det är, men deras back går lite hårt på Robin som gör att han kan lägga över den till mig. Jag tänker bara att jag måste skjuta direkt. Skönt att den sitter. Det är ditt andra mål i shorthand den här säsongen. Ja. Specialitet. Nej, men är det bara en slump alltid, eller? Nej, men är det någonting ni har tränat på? Nej, jag tänker alltid, varför inte gå till anfall om man får ett bra läge i boxplay? Det kan ju bli så att man går ner sig lite 5-4, så framförallt när pucken går ur, att man blir lite bekväm och inte det här hårda jobbet hem. Så det var bara igår. Hur mycket boost är det för självförtroendet då när man har haft en tung inledning och så avgör man 2-1 i underläget? Ja, nej, men det är skönt att göra. Jag tror det blir en extra, får man en extra kick, mentalt, eller? Mentalt. Det blir ett mentalt spel eftersom vi ja, gör mål med man mindre. Jag tror det blir lite mentalt övertag just idag. Just idag, det är mentalt. Jag tycker, nu har jag inte sett alla era matcher, men jag tycker jämfört med tidigare höst så ser det ut som att ni är tyngre att möta nu än vad det var då. Mm. Har jag rätt eller fel? Nej, jag vet inte. Hur känns det? Ja, känner ni det tyngre? Ja, jag tycker det. Jag tycker vi känner oss bra tränade. Framförallt så orkar vi ligga på och spela det spelet vi vill i 60 minuter. Det ser vi nu senast. När vi kommer till den här viktiga matchen har vi innan haft två långa matcher som har gått till straffar. Och jag tycker vi ser fortfarande starka ut idag. Liksom. Det är bara positivt. Hur mycket pratar ni om att det är en viktig sexpoängsmatch? Att ni kunde få den här luckan på 4 poäng som ni har fått nu? Vi alla vet väl. Vi sa väl inte så mycket liksom, inför den här matchen. Jag tror alla vet vad den här matchen handlar om. Så det var inte så mycket snabbt. Men nu har ni i alla fall en lucka neråt och så har ni bara en poäng upp till 50 platsen faktiskt. Mm. Nej, vi jagar på. Så är det. Det är kul. Men vad känner du? Tittar ni någonting neråt nu eller är det bara uppåt? Nej. Eller måste man ha ett litet öga bakåt också? Nej, det finns ingen idé att ha ett öga bakåt. Blir man bara framåt? Nej, men varför ska man ha det? Då blir man bara stressad. Det är lika gärna att titta uppåt. Det är uppåt vi vill. Så det är så det är.